God morgon, god morgon. Det är Tobbe här. Märkligt, men så är det. Då ska vi se. Det blir ett lite annorlunda utseende idag. Men det hoppas jag ni kan leva med. Ta bort den där. Det gör så här förresten. Så tror jag. Så, jo. Om vi då tittar på S&P 500 så kan vi konstatera att det har jag hört några gånger innan. Vi ser att vi är nere och testar av, jag ritar inte ut taket i kanalen, spelar ingen roll. Men vi ser här att vi är nere nu och testar av den här nivån 1420-1430 som är den viktigaste nivån för tillfället ni ser här. Vi har dels den här toppen från den 20 augusti och sen har vi varit nere och testat av den här nivån kring 1430 och här borta har vi ju 1427 ungefär. Så här någonstans däremellan har vi en väldigt viktig nivå. Här ser ni att både 50 dagars medelvärde möter upp den röda linjen och golvet i den stigande kanalen möter upp. Och efter de positiva veckovisa arbetslöshetssiffrorna igår som var på en såg väldigt bra ut, 330 000, jag kommer inte riktigt ihåg. Men i alla fall, det var positiva siffror som jag kommer ihåg. Så inledde börsen ganska kraftigt upp. Men efterhand så avtog riskaptiten till stor del beroende på det som jag har tjatat om så länge. Apple som ser ut, jag har sagt det länge och jag har fått mycket skit för det. Och det spelar ingen roll, jag tycker ändå det ser ut som ett riktigt bubbel. Det innebar att vi fick en lång svans på ovansidan, eller lång och lång, men en hyfsat lång svans på ovansidan och en stängning precis vid golvet i den stigande kanalen. Och det blir nu väldigt spännande tycker jag att se om den här nivån 1427 kommer punkteras, där även som ni ser då 50 dagars medelvärde möter upp inför dagen. MACD befinner sig ju nu i sälj, har gjort ett tag, snart en månad och vi ser att momentumet i nedgången börjar tillta. Däremot på kort sikt så är ju indexet ordentligt ursäkta, indexet är ju ordentligt översålt på kort sikt och vi borde få, om allting följer regelboken, så borde vi få en kortare uppstuds tycker jag. Det är ju angeläget om den här nivån här uppe skulle tas ut då. Den här kring 1472-71 eller. Men så har inte skett ännu och istället så ser vi ut som vi ska börja få en lägre botten än den här 1430. Och får vi en lägre botten, ja, då kan vi börja och skönja tecken på en kortare fallande trendkanal. Så ser det ut på S&P 500. Kan ta och flytta upp dem där. När jag tittar på RSI2 så brukar jag lägga begränsningarna på 10 och 90 som ni vet. Jag räknar ju allting över 90 som överköpt i det korta perspektivet och under 10 som översålt. Och jag brukar definiera det som extremt översålt när det är under 5 och extremt överköpt när det är över 95. Och helst av allt så ska ju den här nivån komma precis som du gör nu i samband med en viktig stödnivå. Så länge indexet håller sig ovanför 50 dagars medelvärde så tycker jag att vi kan leta efter positiva omslag kring den här nivån för en eventuellt uppstuds då. Skulle den här nivån punkteras och speciellt om den bekräftas, en punktering av nivån, då tycker jag vi sitter på händerna i den här regionen, i alla fall för nya positioner. Vi bör ta ut den här som i så fall kommer bli en stigande sekundär motståndslinje. Men den bör i alla fall tas ut innan vi återigen börjar tänka på uppgång. Men som sagt, än så länge så är jag med betoning på det här nu då försiktigt optimistisk. Men den här optimismen börjar naggas allt mer i kanten kan jag säga. För tittar vi i månadsgrafen, kan vi i och för sig göra när nu ändå pratar om det. Jag tar inte bort indikatorerna så glöm att de är där så länge. Men tittar vi i månadsgrafen. Vad fasen gör jag nu förresten? Så. Jo. Tittar vi här så ser vi
Det här är ju inte något speciellt verk att vi ser att i princip halva kursstoppen har tagits ut av säljarna. Och vi ser här en bearish shooting formation som inte ser så där speciellt trevlig ut faktiskt. Det var det. Vi ska kunna titta i veckografen också här. Här har vi ju en också en negativ omslagsformation. Det hade vi här också. Och här har vi ytterligare en, och det är aldrig ett positivt tecken när det kommer såna här på rad efter varann. Så gott om varningssignaler, än så länge ingen bekräftad säljsignal. Det är väl sammanfattningen. De viktigaste nivåerna, det här är ju de viktigaste nivåerna. Jag hade tänkt ta upp en annan grej som jag fick av Robert som har guldbubblan, men jag har lite dribbel med diagrammen och hinner inte med det för jag är ganska sent ute med det här. Tyvärr, men jag får se om jag kan fixa det imorgon. OMX. Om vi då gör precis samma sak här. Vi tittar på den här som nu då är en sekundär motståndslinje som tidigare utgjorde golvet i den här medellånga stigande trendkanalen. Så kan vi konstatera att vi har fått en punktering av 20-dagars medelvärde, vi har fått en punktering av 50-dagars medelvärde och vi har fått en punktering av den här tidigare stigande stödlinjen. Och nu utmanas den nivån igen då. Och det här, även om det här är en positiv formation i sig, om den kommer efter en längre tids nedgång, så vill det till att de här nivåerna, framförallt den här nivån här uppe då, 1099, skulle jag vilja se att den tas ut hyfsat snabbt. Ännu hellre, självklart, 1069 som vi har i botten på den här nivån, det är ju ännu viktigare. Den behöver tas ut ganska snabbt. Det är så att vi får en, det här är inget bra sen, fel knapp, inte så. Jo, det här är inget bra scenario. Om vi får ett återtest om vi nu inte vill ha en nedgång. Men det här är inget bra scenario. Vi får ett återtest och den nivån håller och sen det brakar ner och punkterar den här. Men framför allt den här. Det här är den viktigaste nivån av allt på kort sikt som jag ser det på nedsidan. Och det är den här 1029-nivån som vi har i den här botten som vi fick här borta. Den är just nu det som är viktigast. Punkteras den så är det såklart nästa stödnivå. Och den allra viktigaste nivån överhuvudtaget, det är ju den här 941 som vi har ner. Skulle den punkteras, då är jag så. Då är jag ganska säker på att vi har hittat hittat. Då är jag ganska säker att vi har markerat ett utbrott och en inledning på en längre tids nedgång. Och då kommer nog nyheterna att prägla så ganska mörka rubriker, jag har en känsla av. På ovansidan, just nu så befinner vi oss i den här konsolideringen mellan 1029 och 1120 på ovansidan. Och sen möter ju oss högsta nivån här från i våras på kring 1128 då. Men som sagt, och så länge indexet befinner sig här emellan, det är egentligen inte så mycket, jag gör ju det här mest bara för att jag tycker det är så kul att stärka mitt eget ego. Men egentligen har jag ingenting att berätta här emellan den här nivån. Hoppas att jag inte slutar lyssna bara för att jag sa att det inte är något att berätta. Men grejen är att det är bara till att göra sig beredda på att det kommer bli den här typen av nästan varannandagsrörelser och kraftiga och tvära kast och vändningar när man kommer närmare någon form av stöd eller motståndsnivå då. Så ser det ut. Men som sagt, på kort sikt så har indexet nu varit nere, tror jag, och vänt. Borde generera, om inte ska bli allt för negativa, borde fortsätta upp. Men som sagt, redan igår vid den här 1069-nivån så kom faktiskt säljarna tillbaks lite grann på slutet, den sista timmen ungefär då. Och även om det inte är någon stor svans och även om inte halva stapeln har tagits ut, så är det negativt att inte den här nivån tas ut. Det är det. Och det tillsammans med att nolllinjen i MACD har punkterats, om det nu håller sig kvar här nere, så måste jag säga att det här ser inte bra ut. Det gör faktiskt inte det, om man nu vill ha uppgång. Så är det med det. Har jag något mer att säga? Och då är det säkert att jag riktigt hörde hur många av er sa nej. Men det har jag. Jag har svårt att hålla tyst.
kommit upp i varv nu efter alla träffar jag haft med Avanza och Nordnet den här veckan. Det har varit supertrevligt, träffat en himla massa trevliga traders. Ja, vad kan vi konstatera här? Jo, vi kan konstatera att om vi tittar här vad vi hade 17.30 så befann sig OMX på 14.34 här någonstans. Tittar på den amerikanska terminen så kan vi konstatera att OMX ligger låg något högre igår vid 17.30 än vad nivån är på den amerikanska terminen nu. Men jag tror ändå, om vi går tillbaka här, så tror jag faktiskt ändå på att, var det inte där vi var? Var hade det ritat någonstans? Nej, jag står inte samma, det har försvunnit, verkar det som. Klickar jag bort då? Ja, det gjorde jag nu. Ja, skitsamma. Jo, jag är ändå fortsatt försiktigt positiv och den här stängningen här uppe, så länge inte hälften av den här kurstoppen har tagits ut, så borde det kunna, även om det ger en initial nedgång här nu då, så ner mot 1060 igen, kanske till och med lite lägre, så borde 56 är viktigaste nivån här förresten. 1056, en sån typiskt klassisk gammal stöd- och motståndsnivå. Den nivån bevakar vi. Där, om vi får ett positivt omslag, så kan det vara värt att hänga på, som jag ser det. Men det är bara som jag betonar, som jag ser det, som jag tror. Och ni vet också att jag brukar tjata om att när det inte blir som vi tror så blir det oftast bättre, fast på andra hållet. Det är det som är det fina av tekniska analytiker. Har vi inte rätt så får vi fel, och fel är oftast bättre än rätt. Ja, och hur fick jag ihop det? Jo, det tror jag ni vet vad jag menar. Det är ju ofta så att det är inte bara jag som positionerar mig, och det är inte bara jag som tror att det ska gå på ett visst håll. Det finns ju en och annan till som gör samma typ av teknisk analys. Skulle det då visa sig att det inte blir så, så är det mycket stoppar som ryker, och då blir det oftast ännu bättre att gå på andra hållet. Tittar på VIX, så såg vi att VIX, ser vi att VIX följer med 4,3% ner till 15,6. Det är fortfarande inga dramatiska rörelser här, utan placerarkollektivet väntar sig en ganska behaglig volatilitet de närmaste 30 dagarna, och det är alltid positivt när det inte förväntas för stor volatilitet. Tittar vi på vad som händer idag, ska vi se här, och då tänker jag på klockslagen framförallt. Här har vi det, och det gör vi som bäst på Nyhetsbyrån direkt. Så ser vi att vi har rapporten här, är ju det viktigaste idag. JP Morgan 13.00 och Wells Fargo är också viktigt. Sånt här skit tittar inte på, det behöver ni inte tänka på. Det håller borta från sånt skräp. Jo, de rapporterar och det är intressant att bevaka. Så har ni inte tagit position innan 13.00 eller sitter ute, så kan det vara klokt att vänta och se till vad det här kommer att innebära innan vi tänker på att ta position. Lite sentimentindex och produktionspriser, men det är inga kioskvältar. Det är ingenting av det som är speciellt viktigt, tycker jag inte. Så. Nej, det var det. Jag hoppas att ni får en jättebra dag. Finns för risk för att det kan bli fortsatt lite skvalpigt fram till eftermiddag då. Men som sagt, efter klockan ett kan det bli en spännande upp- eller nedförsbacke. Nu får ni ha det så bra. Hej!